Bidraget som vi har med i år är en ballad. Det är en elektronisk, dramatisk gospelballad till och med. Och den vill till Moskva, tycker jag. Den heter You're Not Alone. Och ja, vad ska man säga? Den har den här underbara förmågan att få mig som sångare att framstå mycket bättre än vad den egentligen är, tycker jag. Så dålig är du inte, Martin. Nej, men, du sjunger rätt bra. Nej, liksom. Men låten är så bra. Han försöker säga att det här är hans I Will Always Love You, vilket det är faktiskt också. Precis, och bortsett från den liknelsen så är det inte så mycket likt mellan mig och Whitney. Men låten är Säg väldigt bra. Säg inte det. Nej, just det. Tack för den. Byt ut hårfärg och byt kön så är det du som är Whitney Houston. Och lite preparat och sånt där också, ja, just det. Vi ska toppa förra årets scenkläder genom att göra precis tvärtom. Det är BVO:s grundvalar. Vi gör allting är tvärtom. Så att förvänta er inte den där typen av rysch-pysch den här gången. Det kommer vara väldigt ambitiöst, ja. Väldigt snyggt och förhoppningsvis rätt så galet. Vi tycker inte om att vara diskreta. Och vi går framför allt inte omkring i förra årets mode som har handlat på rean på H&M som så många andra artister gör i slagen. Tvärtom, vi är de värsta klädsnobbarna, vi har de dyraste kläderna och vi är stolta över det. Det bästa med att vara tredje när man ska göra omröstningarna, för det blir alltid två mot en. Och då kan man ta beslut snabbt. Fyra måste vara ett helvete, stackars ABBA, jag förstår att de hade stora slitningar. Anledningen till att vi är med i år igen är för att det vi gör är väldigt olikt. Det som hände egentligen var att vi såg hur det gick till. I Belgrad. Och då ringer Marina ganska förbannad till Alexander och säger, hör du Alexander, nummer ett, vi ska till Moskva. Nummer två, det där kan vi göra så himla mycket bättre. Och ja, vi kan väl konstatera att den låten vi har, balladen, den är väldigt mycket bättre än vad Dima Bilan framförde.